Peter, vi kommer ju nu att ägna lite tid åt din karriär. Vi kommer att prata om, många har ju en stor relation till Peter Forsberg i Tre Kronors sammanhang. Två OS-guld, två VM-guld och i Stanley Cup-sammanhang så har Peter såklart två segrar även 96 såväl som 2001. Och så här har det sett ut kortfattat Peter Forsbergs fantastiska NHL-karriär. Ryske stjärnan Valerij Kamensky och Peter Forsberg i samma kedja. Så såg det ut på Quebecs sista träning före NHL-premiären och så ska det också se ut imorgon kväll svensk tid mot Philadelphia. Januari 1995. Världens bästa utanför NHL har tagit klivet över Atlanten till Quebec som borta möter Philadelphia med bland annat Mikael Renberg. Forsberg ses som nästa fixstjärna och välkomnas brutalt inte minst av Eric Lindros. Tufft det första. Tuffare än du trodde? Ja, faktiskt. Jag kan väl tänka mig att, att han ville ta Forsberg eftersom det har skrivit så mycket om honom och så vidare. Han ville visa den som var starkast. Foppa får en assist i debuten och blir årets nykomling 95. Men redan nästa säsong är klubben såld. Laget flyttas till Denver, Colorado. Quebec, klubben som i all hast flyttat till Colorado. Colorado Avalanche heter nya klubben. Avalanche. Lavin. Jag trivs faktiskt här nere. Klart han trivs. Det blir 116 poäng och en femteplats i NHLs poängliga. Colorado tar sig till Stanley Cup-final mot Florida Panthers. Och här i den andra finalmatchen gör Forsberg tre mål på 10 minuter. Han dominerar fullständigt, 22 år gammal. Och han får uppleva pojkdrömmen. Varje hockeyspelare drömmer om att få vinna Stanley Cup och nu har vi gjort det. Det är en underbar känsla. Fem år senare är det dags igen. Foppa är Colorados bästa spelare i slutspelet. Här är finalbiljetten klar, men Peter vet inte att han har en sprucken mjälte och blöder illa. Timmar senare opereras han akut. Hur farligt är det om man inte får behandling av en sprucken mjälte? Ja, det kan vara mycket farligt. Det kan vara livshotande. Man kan väldigt snabbt tappa mycket blod om det är en stor spricka i mjälten. Läkarna förbjuder fortsatt spel. Foppa får fira sin andra Stanley Cup i långbyxor. Under stora delar av karriären var Peter Forsberg utan tvekan en av världens allra främsta. Drömsäsongen 02-03 jagar han första platsen i grundseriens poängliga i kamp med en barndomsvän från Örnsköldsvik. Peter Forsberg var innan nattens match mot St. Louis en poäng efter Marcus Näslund i poängligan. Den här assisten i första perioden förde honom upp jämsides med moderkompisen. En ny framspelning, eller rättare sagt spark, från Forsberg tog honom sen förbi. Och med höjdaren, konstmålet från Foppas egen skolbok, avgjorde han så striden. För samtidigt blev Marcus Näslund poänglös i sin sista grundseriematch. En av de största alltså, men sällan har en karriär rivits sönder av skador som i Forsbergs fall. Till slut var det foten som 2011 tvingade fram en pensionering. Det blev ett farväl med tårar. Hockey all my life. But I came to this decision that I played my last and final game. Arvet efter Peter Forsberg är mäktigt. Vinnarskallen från Övik är en del av Hockeys Hall of Fame och en av svensk hockeys giganter. It's been an honor and privilege to play this game, but it's an even honor, you know, bigger honor and privilege to get inducted to the Hall of Fame. Thank you very much. Ja, en häftig karriär minst sagt, Peter. Hur känns det för dig att se de här bilderna idag? Det är kul att komma kolla tillbaka. Jag spelar ju ändå bra många år. Alltid lika tråkigt att se slutet där man fick lägga av när man inte egentligen ville och jag hade problem med fot i 8 år. Men första delen av min karriär tycker jag fick vara med och vinna så otroligt mycket och en fantastisk stad och bra lag. Så
När jag tittar tillbaka så det är bara roligt att titta tillbaka på gamla bilder. Alltså det till och med, vi var unga där, Micke. No. Apropå gamla bilder, jag tänkte precis bolla över. Ja, precis. Första matchen mot Philadelphia. Inte så mycket skägg på den tiden. Det kom 10 år senare. Du var en väldigt tung sammanbiten man där i intervjun. Ja. Lindros visade var skåpet skulle stå eller någonting åt det hållet, sa du. Om hur han hanterade Foppa. Jag vet inte, det var ju mycket snack just runt den biten då. Det var ju den stora traden som Philadelphia hade gjort och de har bytt bort Peter mot. Det var många spelare mot honom, så att det var ju alltid lite laddat, men att möta Peter och möta Colorado var ju alltid en av de absolut svåraste matcherna. Det visste man på förhand och det gäller att få dem att inte göra för mycket mål helt enkelt. Men mål visste man att det skulle bli när Peter. Absolut, och det var inte bara, de hade ju så många spelare som kunde, de hade ju så många framåt. Ja, det var ju Hajduk och det var du och det var Sakic och några till liksom. Det var väldigt stort. De två första kedjan var oftast mycket bra. Ja, Kamensky var med och Lemieux och sen ja, det var Peter, vilka är dina starkaste minnen från den här tiden, från din karriär? Det finns ju många såklart att plocka ur, men om du ska välja ut något. Ja, men självklart är det när man vinner en Stanley Cup. Nu var jag ju skadad 2001, men med mjälten fick inte vara på isen. Så 96 där, jag var så ung, alltså, det gått så fort. Jag vann VM, OS och Stanley Cup, jag var 22 gammal. Det gick otroligt fort. Jag trodde ju att det alltid var busenkelt att vinna allting. Men jag tycker ändå att hela Colorado-tiden, så vi vann 9 raka divisionstitlar och vi hade bra lag varenda år som Micke säger. Och det som hjälpte mig mest egentligen det att jag hade Sakic med mig, för att det var otroligt svårt att kanske bara ta bort en spelare, utan jag hade alltid Sakic. Det var ju alltid två kedjor som var bra. Och sen satsade vi hårt på den tiden också, kanske därför de får lida av det nu, för att de har inga höga draft picks och vi satsade otroligt mycket på de där åren och försöka vinna när vi hade ett bra lag. Sen kanske man också ska nämna Peter, förutom offensiven hade ni en fantastiskt bra målvakt också. Ja, ja. Nej, men vi hade ju Blake, Bork, Foot, vi hade ju ett bra lag överhuvudtaget. Vi var ju semifinal 6 av 7 år där. Så. Nej, det var en kul tid i Avalanche, sen började det struligt efteråt. Men just det där, fram till 2002-2003 så hade vi, det var ju nästan varenda år gick vi in för att vinna. Och ja, det gör ju inte fel. Alltså. Det gör inte ont att komma ut över säsongerna. Vårt mål är att vinna Stanley Cup. Det finns ingen annat. Vilka är dina känslor runt Peter Forsbergs fantastiska karriär? Något som du tänker på direkt? Ja, det är absolut en av våra största spelare som har spelat där borta. Och det som sticker ut för mig är just det, tävlingsskallen och karaktären. Och bäst när det gäller alla de grejerna som man pratar om, letar efter nu när man tittar på spelare, att det är de som kommer separeras i slutändan. Har ju mycket, han hade ganska mycket vid sidan av just det skickliga. Jo, men det är ju det som separerar de verkligen bästa spelarna från resten. Det är just att hela tiden tävla och älska att tävla och vill vara i centrum just när det betyder som mest. Och där tycker jag att vi får lite annorlunda nivå på den tiden också. Det är mycket i att ta. Det var super, Peter. Ja, det vet inte. Och så. Ja, men alltså, det var tufft på den här tiden, alltså, det var en hård en annan typ av ishockey. Ja, slutet av 90-talet, det var mycket brottning och slagsmål och bråk hela tiden. Och, alltså, och du har ju, Peter, varit en stor idol för många spelare där ute. Du och jag pratade om Duchesne, men även såklart kaptenen Gabriel Landeskog som pratade om hans personliga tankar om just Peter Forsberg. 3 svenskar har vunnit priset som årets rookie, Calder Trophy, och 2 av dem är från Colorado, du då och Peter Forsberg. När du blev draftad av just Colorado, alltså, hur var det för dig? Det var ju, Colorado var ju mitt favoritlag när jag växte upp, och i och med att Foppa var min stora idol och var på affischer runt hela rummet, så att det är klart att det var jättespeciellt att komma dit och självklart när man kom in i Pepsi Center för första gången med hans tröja hänga upp i taket. Klart att det är speciellt, så att det, men jag har alltid sagt också att när man väl kommer dit och försöker etablera sig själv, man försöker ju mer göra sin egen grej, och det är klart att många frågar och jämför hit och dit, men det kommer aldrig finnas någon som kommer kunna jämföras med Foppa egentligen, så att jag trivs fantastiskt bra i Colorado och hoppas jag får stanna här en lång tid framöver. Märks det någonstans av Peter Forsberg? Är han närvarande fortfarande i klubben? Ja, men kolla upp i taket så ser hans tröja. Jag menar det. Och
överallt i Pepsi Center, men det finns jättemånga fans som har hans tröja fortfarande. Och det är klart att hans anda lever kvar lite i och med att men vi har fortfarande många av våra materialare och medical staff som är kvar från Foppas tid. Så att det är fortfarande många stories och många... många minnen från hans tid, men så att, ja, det är klart att han lever kvar. Han är i studion, det har inte jag sagt det, men han sitter i studion. Är det något du vill hälsa? Ja, Peter, vi behöver lite förstärkning så att det finns tid för comebacken. Ja, där får du med i bild direkt, Peter. Hur, ja, nej, men jag gjorde ju 10 comeback, jag tror. Det får man nog absolut inte. Men det är kul att höra han. Jag gillar ändå Gabriel. Han har ett jättestort hjärta. Liksom. Jag tycker lite synd om han får inte vara med i ett bra lag. Jag hoppas, som jag säger, verkligen att Avalanche draftar lite bra nu och att de får vara med och spela om Stanley Cupet där snart. För att det tycker jag han är värd. Det är aldrig någon gnäll på Landeskog. Han bara kör ändå. Han får som att tufft i fjol då. Han är ute och bråkar och slåss varenda matchen i alla fall, så jag tycker han är värd att få kriga om Stanley Cup snart. Om vi plockar upp den här diskussionen, Peter, som vi var inne på tidigare med att hockeyn har förändrats lite grann och just den här passningen från Gabriel, vi vill ha in det i laget, vi behöver en ny forward. När du var som bäst, hur tror du att, det är ju spekulativt såklart, att du skulle stå dig i dagens hockey? Som jag inbillar mig mer fartfylld än vad den var på den tiden, när det var mer kraftfullt och fysiskt. Ja, nej, men jag vet inte. Grabbarna är så bra att träna nu, för det går mycket fortare tempomässigt. Jag vet inte om de kanske har lika bra spelsinne allihopa, utan det går ju fortare. Det är spelvändningen, det är fram och tillbaka. Så jag vet inte hur jag skulle stå med sådär. Nej, det är svårt att svara. Jag tycker jag spelar på en bra tid ändå. Jag tycker jag var inte så att jag var rädd för att det skulle vara brottningsmatcher eller tufft spel, utan jag tycker att jag gillade att spela på den tiden ändå. Många har ju haft dig som men idol, var vi inne på, men också när man pratar med spelare som har spelat med dig, lyfter ju det som den bästa de har spelat med. Vilken känner du är den bästa spelaren som du själv har spelat med? Vem är din favorit i Jag spelar med många bra. Alltså, när jag växte upp så började jag med Marcus Näslund och vi passade perfekt tillsammans egentligen. Bättre målskytt var svårt att hitta, men allrounder, så i och med att jag spelade med Sakic så många år och jag tycker att han var lite underskattad hur bra spelsinne och hur bra egentligen han var. Man har pratat att han var bra ledare och allt, men han var fantastisk. Han såg spelet bra. Jag fick inte spela så ofta med honom, förutom med powerplay. Men han hade grymt bra spel. Sen sköt han bra, han var snabb och han hade ett vinnarskalle också, så en bra ledare. Men just det där spelsinne på Sakic, det är lite underskattat. Jag tycker han var bättre än vad folk tror. Och det var kul tid att spela ihop med honom de där 10 åren som jag gjorde. Och du och Näslund tävlade ju om att vinna poängligan en säsong. Vi såg ju bilder där i det fina inslaget. Var det någonting som engagerade en hel nation? Jag inbillar mig att det var så lite grann. Och ni som spelade där i NHL, följde man båda de här killarna och tänkte, vem blir det som är här på täppan i slutet? Ja, men mot slutet där gjorde man det. Absolut. Men jag har en annan fråga till Peter, för frågan. Då får du bolla över. Det här du pratar om Marcus här, ni var ju ett antal. Jag bodde ju uppe i Norrbotten och vi hörde ju talas om er nere i Övik. Att ni var ett antal riktigt duktiga juniorer. Hur hjälpte det? Ni måste ju ha hjälpt varandra på ett fantastiskt bra sätt och liksom spårat varandra och tävlat mot varandra för att utvecklas, tänker jag. Ja, jag sa det förut en gång att jag mycket tackar Marcus för att han var supergrinig när han förlorade. Han var ju värst. Alltså, vi spelade på hockey, men han också. Han var mycket värre än mig på den tiden. Alltså, det var livsfarligt att slå hans lag. Ja, men Marcus var också den som drog oss till alla gympass och allting. Han var fantastiskt bra på det viset. Så Han ledde det där gänget, tycker jag, med jag och Salomonsson, Hans Jonsson. Vi hade ju ett juniorlag, vi vann väl SM där med 17-1 i finalen ett år med juniorerna. Men ändå varenda träning så var det var fight. Det var inte en träning vi gick ut och bara latcha och loja, utan det var en sån bråk och slagsmål på varenda träning. Vem var det som drev det då? Var det du? Ja, men Macke, alltså, det måste jag säga, han var bättre än oss då. Men nu hade ju Wernbloom, men det är inte världens bästa förlorare heller. Utan det var tjafs och bråk varenda. Och det var, om det var offside eller inte, fram och tillbaka. Stackars Anders Melinder som var junior coach, han måste ha haft jättejobbigt att döma de där matcherna. Men det var kamp varenda tävling. Jag var
tränade med Modus junioren när jag skulle göra en massa comeback. Vi spelade ju zonspel bara för att värma upp. Men det var ju det var nästan bråk och slagsmål på zonspelarna. Man kände ju, hade ju alltid så här inre klocka. Nu håller de på att blåsa av snart, det är en sekund kvar. Men jag tyckte Modus junioren på slutet, ja, men det åkte latsa och såna här grejer. Det var ju ändå så 37-38 och kämpa hårdast. Men det var därför det satt i, tycker jag, från den tiden att varenda träning och varenda övning och varenda liten detalj så var det bråk och slagsmål. Man ville bli bättre exakt varenda enda gång. Så jag tror att vi pushade varandra. Vi höll ihop ändå 3 år där. Vi har just nu på vår sajt en omröstning där ni kan rösta om den bästa NHL-spelaren genom alla tider för svensk räkning. Och där är ju självklart Peter Forsberg med, Mats Sundin, Niklas Lidström, Börje Salming med flera. Just nu toppar Peter Forsberg den omröstningen. Rickard, jag vänder mig till dig. Finns det någon spelare idag som du känner kan axla det arvet som Peter Forsberg lämnar efter sig? Nej, det är ju unikum på sättet som Peter spelade. Men visst finns det andra spelare som kanske liknar det lite grann. Jag tänker Filip Forsberg. Filip är ju väldigt stark på pucken och så gillar det fysiska spelet och har näsa för målet och tävla på högsta nivå också. Men det är svårt att... Kanske lite mer målskytt än vad Foppa var, men du tänker mer liksom men jag tänker kraft. Jag tänker just med tävlingsskallen och just den här karaktären. Och det visar ju också hur viktigt det är att ha en miljö man växer upp, att man hela tiden tävlar och får fram det här tävlingssinnet. Det kommer inte bara naturligt, tror jag. Så att, det finns en hel del intressanta spelare, svenska spelare i NHL, men Peter är ett unikum. Kort bara innan vi lämnar till Chris. Jättekort, Mikael. Vem är den bästa genom tiderna svenska spelaren i NHL? Peter Forsberg. Han till höger om dig. Ja, bra. Du vågar inte säga något annat. Nej, men jag menar det. Vi har haft många bra, men då Peter var som bäst var han fullständigt dominant.